Ja, vi har tittat noga på statistiken över hela landet och det positiva man kan säga om den, det är väl att ni inte riktigt har en brottslighet här i samhället som motiverar er verksamhet. Innebär det här att vi inte kommer vara poliser sen? Kolla på de andra ställen, de har ju fan hur jävla mycket brottslighet som helst. Varför kan de inte dela med sig? Vi kunde få en enda liten tjuv. Ja, det är väl någon som har kört på den. Ja, jag vet inte, jag tycker det känns... Är de proffsigare på något sätt? Jag tänker på samma sak som jag. Ja, antagligen. Vad tänker du? Ja, samma som du. Allt du behöver göra är att gå in på ICA. Ja, och sen snor du någonting och kommer tillbaka hit. Mm. Då ska jag snor. Ja, vad som helst som springer ut av bara fan. Det räcker. Ska vi blanda upp en lasmask? Alltså vi gör det här för er skull också, vi gör det för alla skull, vi vill bara behålla stationen. Ja men vad fan har du inte sagt något? Vi vill bara få upp statistiken lite. Fan ska vi höja statistiken så får vi fan ta i lite. Ja det ser ut som ett proffsjobb. Skulle inte förvåna mig om det är maffian som ligger bakom. Men varför skulle han vilja spränga Jannes kiosk med ett granatgevär? Vilseledande manöver. Ni har inte haft någon brottslighet här i Högboträsk på 10 år. Han aktar dig lite. Va? Kan du förklara de här senaste händelserna? Motherfucker. Det är väl slumpen? Slumpen. Motherfucker! I fuck you. I fuck you. Fuck you. I fuck you. Fuck you. Fy fan, vad gör du här, Mike? Gå in, ät mat.